Det är Spooky Month allihopa. Denna gången ska vi då spela The Penguin Written Halloween Edition. För ni ser, jag har ju Halloween pyntat. Så är det ju Halloween. Och där också, ballongen där, om ni kommer ihåg. Idag ska vi spela The Penguin Written Halloween. Och nu släcker vi. Ja, så ser ni här. Nu ska vi spela lite. Ja, nu kör vi guys. Och nu ska vi se hur jag ska hålla i den här. Med telefonen. Så kanske. Ja, det blir bra. Vad säger så min stil ut? Happy Halloween. Nu kör vi. Och så ska jag visa mina iglos, ja. Ja. Bara rätta en till sak. Så ser ni Halloween. Otroligt. Så här har det varit i hela oktober nu. Som har varit än så länge. Ja, varför jag skakar det? För att jag håller telefonen på ett sätt. Så här ser jag ut då. Så. Otroligt. Så ska vi spela så här istället. Ja. Så otroligt Halloweenigt. Godis, slime. Och gravstenar och pumpor. Pumpalampor och slime och... Och en sån. Och träd. Och lite lysen och dekorationer. Ja, det är egentligen det partiet ni ser där uppe. Är det vad nu vet jag kommer inte ihåg. Nej, så här ser det ut. Otroligt, sen har vi en till Halloween iglo guys. Nu tar vi på den. Boo. Happy Halloween. Ja. Nu ska vi se. Och så ser den nu. Happy Halloween. Så ser det ut här uppe, slime. Ett piano med och så pumpar vi ljus och den slime. Träd. Pumpor, godis. Mycket roliga Halloween-grejer. Otroligt guys. Yes. Och spindlar och pumpor och spindelnät och de två. Ja, helt och då. Den pumpar med godis. Yes. Och där uppe kan man sitta och läsa böcker. Halloween-böcker. Yes. Yes guys. Så är det. Ja. Så är det guys. Så ska jag visa min Happy Spooky Month. Och det är en hela oktober månad som har man Spooky Month. Yes. Och Eldogge heter jag på spel. Yes. Ja men då får jag tacka för er som har tittat på denna Halloween-video. Jag säger ja, Halloween gilla. Halloween kom till er. Och Halloween prenumerera. Se på Halloween-klockan. Och Halloween dela. Så missar ni alldeles nästa Halloween-video. Happy Spooky Month. Glad Halloween.